how to explain the relatively low mortality per capita in other Scandinavian countries such as Denmark, Finland, Norway, as compared to Sweden? One thing I think, we shouldn't count the dead now, because things will happen and the lockdown has more effect in some countries than in others. We should wait a year and then look back and see how many deaths did we have in each member state. I think the difference will not be that great. Okay. Här ser dödstalen ut i Danmark, Finland och Norge. Och så här ser kurvan ut i Sverige. Det är 10 gånger fler i Sverige jämfört med Norge. Ja, är det ett misslyckande? Ja, det kan vi aldrig riktigt veta. Vi vet ju inte vad som hade hänt om vi hade infört striktare regler, till exempel. Sen kan man ju se att väldigt mycket skedde i början där. Efter det har skillnaden blivit mindre. Jag bara tänker att det skulle inte ha lett till att fler hade dött om vi hade infört striktare regler. Nej, sa jag det? Nej, men du sa att kan inte veta vad som skulle ha hänt om vi hade infört. Nej, men vi vet rimligen inte vilken effekt det hade haft på dödligheten. Det vet vi inte. Men är det här en bild av de olika ländernas val i början? Nej, men det vet vi inte. Det finns mycket annat som spelar roll här. Det är hur sjukvården ser ut, hur äldrevården är gjord, befolkningstätheten i landet. Så att det finns mycket annat som spelar roll för de här skillnaderna som vi ser på den här bilden. De här länderna, om man tittar på till exempel befolkningstätheten, så är ju den relativt lik i de här länderna. Det är betydligt större skillnader mellan Norden och övriga Europa. Så att, och när det gäller äldrevården så har man ju slagit fast att det har dött ungefär samma andel av de som är på äldrevården. Mm. Är det inte, det jag undrar är det inte de där åtgärderna så att säga, sättet att hantera det som har lett till skillnaden mellan Sverige och de övriga länderna? Jag tror inte man kan säga så enkelt. Jag tror det finns andra skillnader. Ja, det är svårt att säga, men det kan finnas mycket annat än just vilka åtgärder man har vidtagit mot covid som spelar roll här.